avdelning nu, det är Big Noon-pokalen. Just Wait and See nummer 4 är struken. Klar favorit nummer 6, Cruzado de la Noche. Treåringar möter fyraåringar och de befinner sig strax i startvolten, Patrik. Alldeles strax start. Så klart då till det här loppet. Det är 6, Cruzado de la Noche som är favorit. Så här ser han ut. Han har testat sig iväg här i en provstart tillsammans med Björn Gupp. Som återigen stiftar bekantskap med honom igen. Och han ser bra ut, nummer 6, Cruzado de la Noche. 4, Just Wait and See, kommer inte till start. Här den klassiska elektaren på Solvalla. Gott om folk här trots att vädret har spökat från och till här under eftermiddagen. 2, Louis Brodde, Erik Adielsson. Och här då nummer 6, Cruzado de la Noche med Björn Goop. Strax start då, Big Noon-pokalen. 200 000 kronor väntar vinnaren. Där de treåriga hästarna står grunddistansen 1640 meter och fyraåringarna 20 meter tillbaka. Och intressant naturligtvis hur det går för 6, Cruzado de la Noche, den stora favoriten. Det handlar om voltstart. Det är någonting som man definitivt inte är van vid. Cruzado de la Noche, amerikanare och i stort sett uppfödd bakom startbilens vingar. Nu voltstart för Cruzado de la Noche. Och det blir galopp. Det blir galopp för nummer 6, Cruzado de la Noche, som visserligen hittar rätt stil men har tappat position. Vi har också haft galopp för nummer 2, Louis Brodde, och för nummer 9, Suten Tai, den första biten. Och det är en hel del galopper även här i den första svängen. Tobin Jansson kör galopp nummer 3, Explosive Merlot. Det är många som har galopperat bort sig. Cruzado de la Noche galopperar igen längre ner och har tappat så pass mycket. Ja, just nu en 100 meter efter ungefär, så att favoriten, den stora favoriten är borta. Nummer 1, Melby Emeralds, är den solklara ledaren upp till 500 meters passering. Dit kommer nummer 1, Melby Emeralds, på tiden en 14,7. Det är inte heller något tempo som är speciellt tufft för nummer 1, Melby Emeralds. Som ska ut på slutrundan med nummer 5, Tango Negro, där bakom som tvåa. Sedan har vi nummer 7, Don't Mind Me, som tredje. Längre ner som fjärde häst, nummer 8, French Laundry. Är det inte speciellt många hästar kvar. Nummer 5 till antalet som ska ut på bort till långsidan sist av de här 5. Nummer 9, Suten Tai. 1, Melby Emerald, Ulf Olsson i ledningen med nummer 5, Tango Negro, som har jobbat upp sig i rygg på nummer 1, Melby Emerald. Så nu har de här med 600 meter kvar. Varvet på tiden 12,6. Då har han skärpt tempot ordentligt. Ulf Olsson, andra 500-ringen utav det här första varvet. Med nummer 1, Melby Emerald, som leder med nummer 5, Tango Negro, som finns i ryggen. Den nästan kan ju avsluta, det vet vi. 7, Don't Mind Me, med som tredje, har det jobbigare för Daniel Redén. Tappar dessutom aktionen och galopperar. 8, French Laundry på gång där bakom, men det handlar om de två där framme väl. Eller kan 8, French Laundry blandas i det hela också? Nummer 1, Melby Emerald. 5, Tango Negro upp på utsidan när upploppet är kvar. Då kommer också nummer 8, French Laundry. Melby Emeralds är slagen. 5, Tango Negro har greppet. Det bakom finns invändigt nu nummer 8, French Laundry. 5, Tango Negro, 8, French Laundry. Stört dyker invändigt den sista biten. 8 eller 5? Ja, det är väl 8. French Laundry när det är klart. 75. Det är det passgång. Han har aldrig voltat i sitt liv, säger Björn Goop som åker av banan nu. Han fattade ingenting när han kör galopp då med Cruzado de la Noche. Men Örjan Kihlström, vad är det för fel på människan? Ja, så, och släpper ner han, för han vart ju så att han hänger på en tum, som vi säger. Så han hade ju inte kunnat gå utvändigt om han. Och kommer luckan invändigt. Och så hade han extra växeln kvar med de här bomullstussarna i öronen, så man kunde dra ur då 75 meter från mål och hinna sätta han på linjen invändigt. Ja, det var... man tror inte det är sant. Jag undrar vilken Kristoffer Eriksson, för han ser ju här. Va? Kommer han invändigt? Såg du blicken där? Ja. Ja, det är ju inte långt ifrån galopp heller för French Laundry som stegar till lite där, men ja, han hinner ju dit. Ja, han gjorde det. En som var långt ifrån segern var den här killen, Cruzado de la Noche, som inte voltstart på någon höjdare. Det knöt sig, det gick inte. Det var ju en av farhågorna på förhand också. Ja, han hade ju inte provat det, så att det är klart det var det emot. Men det var, French Laundry hade heller aldrig testat det, och han redde ut det. Så att det är ju vem som beter sig bäst i det momentet. Det är rätt svårt att räkna på. Jag undrar om...
de där situationerna söker sig till Örjan Kihlström? Eller? Ja, man kan nästan tro det. För... Förstår du att det är precis så att Melby Emeralds tröttnar, Kristoffer Eriksson kör till då där? För är det så att Ulf Olsson håller farten på innerspår så att han inte, så han måste gå utvändigt, ja, då vinner inte French Laundry. Ja, han kan ju aldrig ta ut honom i innerspår. Det blir ju galopp. Han var tvungen att kunna få släppa ner han på innerspår. French Laundry vinner V75s tredje avdelning. Tar det som ett tecken i skyn om ni så önskar att den där dressen är framgångsrik ikväll. För det är ju också Örjan Kihlström som kör Nuncio lite senare. Vi tar en kort paus, är strax tillbaka. För allt i världen, lämna inte TV-apparaten.